Är det för Emil Forsberg att berätta hur han mår just nu? Ja, Emil Forsberg mår bra. Som alltid kul att vara här. Känner mig i bra form och bra träning idag. Och, nej, det känns bra. Men kallt? Idag var det kallt. Det är lite kallare än vad det är i Tyskland. Men jag som norrlänning är ju ganska van vid kallt. Så det är väl inget större problem. Du måste ändå berätta lite om, jag menar, senast du var här så du fick inte spela jättemycket i klubblaget och sen har det hänt en hel grej och du har framförallt en fantastisk match. Mm. Berätta lite om det. Ja, nej, det är väl så det är i fotboll. Ibland förstår man inte själv vad som händer. Mm. Men jag har känt mig i grym form och jag har bevisat vad jag kan. Så att det har jag aldrig varit orolig för. Jag tror på mig själv och sen så, som jag sa, så händer det saker i fotboll ibland som man inte kan förstå, men man får ta sig ur det också, och det har jag gjort på ett bra sätt och gjort bra prestationer och känner mig i grym form. Du vet vilken match jag tänker på? Absolut, absolut. Berätta lite om det. Du tänker på Hamburg eller? Precis. Nej, men det var en fantastisk match. Allting klaffade bra och jag var nöjd med hur jag presterade och jag vet vad jag kan, och det där var en match där det funkar det mesta, och så vill jag alltid göra och så kan jag alltid spela om jag får spela. Så det var en fantastisk match. Med tanke på hur bra den har gått för Leipzig här, med topplaceringar i Bundesliga som det är just nu och som nykomling, hur är liksom stämningen i stan? Vi vet ju alla hur stor fotbollen är i landet och hur har det blivit i stan? Nej, men det är väl klart alla rycks med i framgångsvågen. Mm. Det blir väl naturligt så när det går så pass bra och vi är fortfarande oslagna efter 6 matcher och vi gjort bra resultat mot bra lag. Så det är väl klart det är positivt, men samtidigt så ska man veta om att det kan gå lika snabbt neråt också. Det är väl någonting vi bär med oss och som vi tar med oss varje dag i träning och i match. Liksom, att vi måste göra 100% prestationer varje dag för att vi ska lyckas. Så det har börjat otroligt bra och det gäller att vi håller i det också. Men man vet samtidigt att det kommer förmodligen komma en svacka hit eller dit när man inte kanske tar så mycket poäng som man vill. Men det gäller att vara väl förberedd på den och i så fall ta den på bästa sätt. Med tanke på hur det har gått, har det varit stor skillnad på Schweiz och Erste? För mig, alltså jag kan ju bara svara för egen del. Alltså för mig har det inte varit någon stor skillnad så, utan jag, som jag sa, så vet jag vad jag kan och det är att jag kan leverera i de bästa ligan också. Och det börjar jag göra nu och det känns bra. Det är ju nya tider i det här landslaget, känner du till. Det innebär ju att det finns plats för andra straff- och frisparksskyttar. Jag såg att du var lite sugen på en frispark senast och redan med straffarna. Är du första straffskytt? Det kan jag inte svara på. Vad var det i förra matchen? Då var det väl 2 stycken, men jag tror John var första då. Men jag tror det där är väl en sak man gör upp på match ibland också. Mm. Eller så är det Janne som bestämmer. Men det är väl klart man alltid är sugen på att straffar eller frisparkar. Det innebär ju mål, så att det är klart man vill ta dem. Men nu kan man springa fram och känna att man åtminstone har en möjlighet på en frispark. Ja, nej, men så är det. Jämfört med tidigare. Nej, men alltså det är väl klart det är liksom det är väl om man känner för det eller inte liksom. Jag gillar att ta frisparkar och vill ta frisparkar liksom. Så vi får se hur det blir nu sen.